Välkomna ska ni vara till dagens rallyvlogg. Och inte vilken rallyvlogg som helst, utan idag är det dags att få bilen i tävlingsskick igen. Inför den första tävlingen som är i Ale-knixen. Och det närmar ju sig. Och som ni ser bakom er så blir ju bilen helt grå. Vi får ju ge ett jättestort tack till Altibil som har fixat ordning bilen för oss i ett kanonskick. Och nu ska vi alltså klistra dekaler idag. Så alla fina sponsorer ska komma på. Och ja, som ni ser så är den ju helt grå. Och det är väl ingenting att hålla på. Vi sätter igång. Steg ett. Tvätta bilen. Okej, nu står vi här och bilen är nytvättad och det är dags för paketet. Yes, här har vi det. Återigen, Torssell reklam. Vi öppnar det så ser vi vad som är inuti. Till en början, jättemånga fina lager från alla som stöttar oss i år. Utan er är det inte möjligt. Tack! Vi fortsätter, det är väl dags att avslöja färgen på bilen för i år, va? Den kommer ju bli blå, ja, grå och blå. Och vit och lite svart. Vi börjar med klippa och klistra tycker jag. Let's go! Hej! Vi vill hälsa er här att det här hoppas jag ser lättare ut på film än vad det är i verkligheten. Det är jättesvårt. Det är verkligen svinlätt. Här, vi kämpar vidare. Är du ut eller? Yes, som ni ser, det här kommer ju ta en stund. Vi kör vidare här, men jag tänker att jag slänger iväg er en sväng till Åby. Och där vi hängde med Ramudden och filmade en liten mässa de hade. Och Fredrik Kalander var där och gasade som fasen med sin golfgrupp på. Så häng med en sväng på en liten tjuvkik. Så ses vi om en stund. Hittar vi Johan här också. Jajamän. Tjenare. Hej. Vad gör vi här idag? Vi är här och pratar arbetsplatssäkerhet. Mm. Gör vi. Mm. Vi skjutsar lite besökare i rallybil. Mm. Och nej, men det, när det är byggmässa i Göteborg så tycker jag att vi får vara med. Ja. Tack för att vi fick komma hit också. Tack. Ja. Vad kul att ni kom. Ja. Vi ses om en stund. Yes. Maxar dag med Ramudden på byggmässan vid Åby. Superkul. Men jag tänkte att vi kastar tillbaka er till garaget så får ni se hur det fortlöper med folieringen. Grymt! Vad tror du om designplanerna här nu då? Ja, lite grillreklamar du inte har dömt hos oss. Inför säsongen. Vad tror du om blå design ut eller för orange då? Det är också en färg. Mm.
Nya bilen, säsongen 2019. Superbra. Vilket jobb jag har varit. Tack så mycket till Linus. Och ja, jag kan inte bli nöjdare tror jag. Det känns ju jättekonstigt att se den i blå. Men det är bara att börja vänja er. För den ska vara blå i år. Superkul. Vi måste också återigen tacka Torssell Reklam som har gjort ett kanonjobb med att leverera alla loggorna till rallybilen. De är också en av de billigaste i Sverige på beachflaggor och banderoller. De är specialister på motorsportreklam. Och de levererar dekaler och siffror och allt där till både Vokmekonomer Rally och Suzuki Rallycup. Så glöm inte att surfa in på deras hemsida och tack så jättemycket. Det ska bli skitkul att köra i år och på lördag smäller det direkt och kör vi i Älvängen. Så missa inte att hänga med oss där. Antingen om ni kommer dit och säger hej eller så kommer det en kanonkul film som vanligt efter tävlingen. Så ja, tack för att ni har tittat. Så kör vi igång den här säsongen nu. Ha det gött!